Eller när man såg på typ filmer var mycket sånt som jag märkte av att så här, två vuxna människor gjorde det så här och då var jag så här, fast den här vuxna människan gör så mot mig och jag är ett barn. Hej, mitt namn är Filip. Hej, mitt namn är Katalina. Och det här är saker du aldrig vågar fråga någon som blivit utsatt för sexuella övergrepp av en närstående. Hur gammal var du när det hände? Jag var 8 år gammal när allting började. Och jag var 2 när allting började. För mig höll det på till jag var typ 4. För mig höll det på fram tills att jag var 17, typ 2 månader innan jag skulle bli 18. Hur började det? Just som jag sa innan med blöjbyten typ. Det jag har mest minnen av, det är liksom orala övergrepp. Min magkänsla och små minnesbilder som finns. Så säger jag att det började med att man tar lite. Sen går det nästa steg. Nästa steg. Det var väl mycket smekningar i början. Den personen kunde lyfta upp mig och smeka mig mot sig. Där och då var det, vad jag minns, var det alltid kläder på. Men det var fortfarande liksom mitt könsorgan mot den personens könsorgan. Pussades på ett sätt som man inte skulle pussa ett barn på. Smekte liksom i ansiktet och liksom sådana saker. Om man ser bilder på en själv och förövaren. När förövaren typ kramar en eller något. Då blir man ju så här, man får en äcklig känsla och bara, men den där kramen vill inte jag ha egentligen. Nej. Hur var stämningen mellan dig och förövaren efteråt? Det finns ingen stämning. Nej, men stämningen är död. För mig, alltså typ så sekunder efter övergreppen, så det var typ en fras som den här förövaren sa varenda gång. Personen kollade mig i ögonen som att den tyckte synd om mig. Och sa, du vet att jag älskar dig och jag vill inte göra dig illa. Det var det. Jag stängde av och var så här, nu återgår vi till normala livet. Det är inte den personens liv vi lever längre, utan det är mitt liv, det är Katalinas liv. Stämningen till min förövare från mig var dålig. Men från förövaren till mig så tror jag att det var ganska omedvetet bra. Det var lite som att man levde i 2 olika världar typ. Eller hur? Och det där var förövarens värld, en värld där allt är okej. Och där det är vardag. Känner du en skam även fast det inte var ditt fel? Den kan jag svara på en gång att ja, det är klart jag gör. Ibland. Just under de här rättegångsprocesserna och allting sånt där. Här jobbar de så de nästan tuppar av för min skull. Vad har jag ställt till med? Jag vill också säga ibland att jag har splittrat på närståenden. Att jag har förstört för andra. Att om jag hade varit tyst så hade kanske allting varit mycket bättre. Och just det här att man splittrar på folk. Då blir man ju så att hade jag inte berättat, då hade jag haft det här antalet personerna runt mig nu. Men samtidigt så ska man ju då själv leva i misär. Exakt. Vad skulle du säga är den största röda flaggan som närstående missar, som det inte borde missa? Ja, men i blöjbyten typ. Kan man kolla på motstånd där. Om ett barn visar motstånd. För min del var det väl att så här, jag öppnade upp mig första gången när jag var 12. Och en 12-årig flicka ska inte veta vad det där är för någonting. Så det i sig är en röd flagga. Personen som var förövaren var väldigt duktig liksom på att prata. Manipulera, ja. Precis. Vuxna talar ju oftast alltid sanning. Så, ja, det är det. Man tycker det. Och jag var ju så pass liten så att jag blev ju rädd. För jag blev ifrågasatt av hur många vuxna som helst på om det verkligen stämde. Så jag drog tillbaka det och sa att jag bara hittar på. Har ni någon gång undrat varför de gjorde som de gjorde mot er? Det har det är klart man har. Många gånger. Ja. Man tänker ju att en närstående ska ju vara en som man kan lita på. Man kan ha trygghet till. Exakt. Då tänker man ju varför gjorde du så här då? Jag förstår än idag inte varför. Nej. Och jag tror att man har många frågor samtidigt som man inte vill veta svaren. Men man säger ju ofta att är man pedofil så har man ju en sjukdom. Typ. Precis. Nu är inte det någon ursäkt. Men jag nog tröstar mig många gånger med att tänka att personen är sjuk. Hur stöttar man? Hur blir man den som någon berättar sånt för? Om ett barn ska komma och berätta, då tror jag att det handlar om att man har pratat om vad som är rätt och fel. Vad man får göra och inte göra. Att kroppen är ens egen. Att det finns bra och dåliga hemligheter. Och vissa hemligheter ska man berätta. Och det tror jag att har man det där snacket med ett barn så
växer en tillit och trygghet och sånt där. Vill man stötta någon så lyssna. Visa att man vill. Att man vill göra skillnad, att man vill göra någonting åt det. Om du får höra det från någon och du går runt och vet och inte gör någonting åt saken, då är det som att så här, då hade inte jag behövt berätta för dig. Nej. Prata och ha en bra relation med sin kompis. Nu menar jag inte bara att prata om det här ämnet. Då tror jag att mycket av den tilliten och tryggheten kommer någon gång. Hur har ert sexliv sett ut? Det har sett ut efter övergreppen. Det var väl svårare när jag var yngre. Alltså när jag typ var 16, 17, 18. Det är där jag är nu. Då kände jag fortfarande väldigt mycket skam över min egna kropp. Och ville ha liksom en tillfällig trygghet och kärlek. Och hittade det någonstans i sexet. Vilket inte var bra i längden för mig. Så ta tiden. För det, ja. Exakt. Ja, jag skulle också. Men jag vill säga att jag har en sund relation till mitt sex. Jag är inte rädd om jag säger så. Nej. Gammalt uttryck, man hoppar inte i säng med vem som helst. Nej. Typ. Nej. Hur ser man personen i ögonen efteråt? Det gör man inte. Nej. I alla fall inte jag. Nej, inte alla. Jag har väl sprungit på personen några gånger. Man känner ju hela kroppen. Shit, det är något som inte stämmer. Nej. Jag i alla fall har varit rädd för en konfrontation av den personen av någon konstig anledning som ska konfrontera mig och påstå att allt är lögn. Jag gör ju det helst inte bara för att jag inte vill det, men man blir så arg, man känner så mycket ilska. Så det är typ, jag tror att det är det som lockas fram på mig när jag kollar den här personen i ögonen, så att det blir väldigt så här, jag ska stirra i ögonen så att du blir obekväm, lite typ så. Så jag försöker vända typer. Ja, men typ, man vänder lite på det för att man känner så här, nu är det jag som har makten över min egna kropp. Du har inte den makten längre. Men det känns ju som om mycket kommer tillbaka när man ser den personen. Är det möjligt att känna några som helst positiva känslor gentemot personen efteråt? Det är faktiskt det. Det låter sjukt, men så är det. Det säger bara det säger ordet, att det är närstående. Och det är en person som har betytt mycket. Exakt. Och även har gjort det långt efter det man har utsatts för. Och även fast den här personen har utsatt dig för hemska stunder, så finns det ju stunder där man har ändå uppskattat med den här personen. När man inte har kontakt med en person man har haft mycket kontakt med och åren bara går. Hur firar den här personen jul? Hur firar den här personen födelsedagar? Och det har ju varit sjukt jobbigt att tänka på. Den här empatin är svår att släppa. Hur reagerade dina kompisar? Jag är 23 idag och när jag började prata om det så var jag typ 20. Den första reaktionen jag fick var så här, gud, vi trodde aldrig att det skulle kunna hända dig. Alltså, jag var ju 15 och då gjorde jag ett inlägg på sociala medier. Och då är det klart, då hör du kompisar av sig. Bara, vad är det du har lagt upp? Skojar du? Jag bara, nej, det är klart jag inte skojar. Det är den här, vi finns om du behöver. Och just det här som du sa, att jag trodde inte att det kunde hända dig. Nej, men jag tror också att de blir väldigt chockade för att man är så duktig på att dölja. Ändå visa att man mår bra någonstans. För att man vill liksom överleva. Men jag har ju också fått väldigt mycket så här, inte negativa, men just om förövaren. Att det har varit väldigt mycket så här, hårda kommentarer att så här, den här personen borde dö. Och när det är en närstående så slår sådana kommentarer också väldigt svårt. Eller hårt liksom. För att jag har haft väldigt svårt att skilja på känslor för att det har varit en närstående. Och det, samtidigt som den här personen är min förövare så är det en person som står mig väldigt nära. Ja, där är jag nog ganska hård. Man önskar inte att någon dör. Nej, Absolut inte. Men jag är mer, jag tror på karma. Vem var den första du sa till? Första gången man har sagt i tecken. Det är ju till mamma då. När jag skulle till den här personen som utsatte mig, då visade jag ju motstånd. Men i ord skulle jag säga är till barnahus. Och förklarade vad det var för lekar vi egentligen lekte. För mig, den första jag sa till var mamma. Nej, hennes värld rasade ju totalt. Vi gjorde det. Det är klart det är ens barn. Ja, gud det. Och hon är än idag fortfarande otroligt tufft med hela situationen i sig. Visste ni direkt att det som hände er var fel eller kom det senare? Känslan har ju alltid funnits. Eftersom jag var så liten så har man ju inte riktigt lärt sig rätt och felen. Så det den här personen gjorde mot mig, det tänkte den här lilla killen jag var då. Jaha, är det så här man ska göra? Så visste direkt, det gjorde jag inte. Det kommer ju när man sitter där med polis
åklagare och allt sånt där. Då fattar man att men det jag har sagt, det har hänt något av det. När jag var 12-13, då fattade jag att så här, någonting stämmer inte. För att jag såg typ saker personen eller förövaren gjorde mot andra människor. Och jag var så här, fast den här förövaren gör så här mot mig också. Och jag är liksom 20 år yngre än vad de andra människorna är. Eller när man såg på typ filmer, var mycket sånt som jag märkte av. Att så här, två vuxna människor gjorde så här. Och då var jag så här, fast den här vuxna människan gör så mot mig och jag är ett barn. Vad har hen sagt efter att det kom fram? Förnekar och försöker få de som är på min sida att framstå som lögnare, idioter, psykiskt sjuka. För att förövaren upptäcker att fan, folk börjar fatta. Nej, men det var lite samma där för mig. Det sa så att jag liksom kollade på sexfilmer när jag var liten och var sexmissbrukare och var liksom 12 år gammal och liksom bad om det. Men någonting den här personen sa var att risken är att någon annan i din närhet också hamnar i fängelset om du fortsätter och berättar. För min del så var det så att förövaren till slut fattade att så här, det finns ingen chans. Till slut så gav personen sig. Vad är den vanligaste frågan du brukar få? Är du bög? Nej, det är jag inte. Men du har ju haft ett manligt könsorgan vid dig. Men hur känns allting? Har ni någon kontakt eller har du en relation med den personen? Vad är den värsta frågan? Det måste vara en av de där. Var det nice? Ja, typ. Ja. Eller var det penetration? Ja. Men det är ju inte ett sexuellt ofredande om det inte har varit penetration. Och vilka som ställt sådana frågor? Okunniga, skulle jag säga. Eller på fyllan. Ja. Det är då de kommer. Finns det något ni undviker idag? Triggers. Det är massager. Många av mina övergrepp började med massage. Den typen av beröring är väldigt jobbigt för mig. Sen finns det en doft som jag inte klarar av, som den här förövaren bärde. Det blev den personens signaturdoft. Då kommer det tillbaka. Exakt. Eller typ så här, läsa texter som handlar om sexuella övergrepp. I barndomen liksom, då var det ju så här, borsta tänderna. Det var skitjobbigt. Liksom man för in något i munnen och det uppstår något vitt i munnen. Var jobbigt att prata om. Men inte längre. Har ni kunnat förlåta och gå vidare? Eller har ni hat och gått vidare? En kombination. Jag har förlåtit. Men det är för min skull. Och inte för att jag vill ha någon relation med den personen. Eller ha någonting att göra med den personen. Utan för att jag inte mår bra av att gå runt och hata och ha ilska i mig. Jag var för några år sedan på väg, alltså jättenära på att förlåta. Jag var ju beredd liksom träffa personen, bygga upp en ny relation. Men då hittade jag en ny dom på den här personen. Och då kände jag, nej. Hur har resten av din familj reagerat och hanterat detta i efterhand? Total tystnad tills jag bröt den här tystnaden. Det har varit verkligen, nej, det här pratar vi inte om. När jag väl satte ner foten och gjorde en polisanmälan, då var det som att det verkligen blev liksom på riktigt. Och du gjorde det själv? Ja. Jag skulle nog vilja säga att jag har ändå pratat om det väldigt mycket. Och idag har jag otroligt mycket stöd från mina nära och kära. Idag pratas det om det. Min familj får det här till frukost, lunch, middag. Ja. Hur lärde du dig att lita på folk igen? Har man lärt sig det riktigt ordentligt än? Jag tror att för min del var det första steget att kunna lita på mig själv igen. Och på så sätt har det blivit lättare för mig att kunna lita på andra. Jag blir fortfarande, går en vuxen med ett barn in i ett rum. Då blir jag fortfarande så här, får tanken att men jag går nog med. Ja, men där är jag för nej, jag har ingen tillit för folk som går ensamma med barn. Nej. Jag har väldigt svårt att lita på manliga personer. Sen har jag generellt väldigt svårt att lita på vuxna allmänt. Ja, det är där jag också landat. Och i partners, hur ser tilliten där? Jag har inte haft så många förhållanden ute. Nej, men det har ju blivit så. Ja, men det har blivit på riktigt. Det har blivit så. För jag tror att den där tilliten verkligen inte, den finns inte. Nej. Jag har lite svårt att berätta för min partner på grund av skam. Men det känns viktigt. Hur gör ni? Min framtida fru, eller vad vi nu ska säga. Kan inte hon
sätter sig in i min situation, då vet jag inte om det skulle funka. Alltså. Jag har själv varit i den sitsen när jag behövt berätta för en partner. Jag var väl rädd att personen jag berättar för skulle tycka att jag typ var äcklig. Men där är det också så här, om inte din partner kan stötta dig, då kanske inte den rätta personen att ha vid sin sida. Just. Men för att just berätta, full magkänslan, var inte för snabb. Det är inte liksom att du behöver kasta dig ut och berätta för alla direkt. För då blir det oftast mycket jobbigare, man får mer ångest och man känner bara att så här, gud, det här kanske inte jag skulle ha sagt. Det är inte den som är utsatt som ska känna skam. Utan det är faktiskt förövaren. Du har inte valt det här. Du har inte bett om att förövaren ska göra så här mot dig. Utan den här personen har utsatt dig mot din egen vilja. Du har varit maktlös över din egna kropp. Hur har ni hanterat /copat med era känslor i efterhand? Under flera års tid då. Så fick man ju psykolog och sånt där. Men idag tror jag att jag hanterar mina känslor genom att stå typ här. Alltså prata om det. Idag när jag är äldre är väl mer att så här, det är okej att prata om. Det är ingen fara. Så att jag har ju gått liksom i terapi och KBT-behandlingar. Och det har hjälpt otroligt mycket. Idag har jag också mycket lättare att verkligen sätta mig själv först. Det hade jag mycket svårare förut. Att verkligen prioritera mina känslor. Att det är okej att tänka på sig själv ibland. Och att förmedla för mina nära och kära vad jag ibland behöver i sådana jobbiga situationer. Och hur mår ni idag? Jag mår bra. Jag tycker att det mesta har kommit på plats. Ja, men jag mår faktiskt också väldigt bra. Det är klart att man har sina upp- och nedgångar. Men jag är faktiskt väldigt nöjd med livet. Och är otroligt taggad på livet och vill leva liksom. Tack så jättemycket för att ni ville komma hit och svara på alla frågor. Tack.